Tja och välkomna tillbaka till Manchester United och ett nytt avsnitt. Inviterad ytterback här. Det är 26 december på spelet, annandag jul, och vi möter Arsenal på hemmaplan. Men innan den matchen, låt mig presentera hur vår form ser ut. Jag kan meddela att vi har förlorat vår första match i ligan. Efter vinsten mot Chelsea i förra avsnittet med 1-0 så slog vi bekvämt Başakşehir med ett ganska roterat lag med 3-0. Expected goals på 2,35. Lingard spelade bra och Alex Telles, Dalot, alltså rotationsspelarna, spelade bra. Greenwood med mål, han har verkligen börjat hitta sitt målskytte nu under säsongen, vilket är kul att se. Bruno Fernandes bra som alltid. Sen hade vi lite svårt mot Aston Villa och vann enbart med 1-0, men Aston Villa är ju, som vi vet, ett ganska bra lag. De har Watkins, Emi Buendia, Traoré, inte Grealish, men ändå ett väldigt hyfsat lag. Vi hade ett expected goals på 2,31, så att vi borde ha gjort fler mål. Van de Beek fortsätter att prestera bra, och jag gillar vad jag ser från den relativt unga holländaren i alla fall. Wan-Bissaka också 7,9. Alltså, han på högerbacken har varit helt fantastisk. Rashford med målet, kul att se. Sen i derbyt, eller rivalmötet mot Liverpool, så tappade vi en 1-0-ledning till 2-1. Salah gjorde mål i 91:a minuten. Vi hade ett bättre expected goals, men vi tappade helt enkelt tempot i matchen. Liverpool tog över matchen, och i slutändan kan jag nästan tycka att de vann rättvist, tyvärr. Det var ett wake up call, och vi kände att vi behövde bli bättre efter den här matchen. Och jäklar vad vi bounced back med en 7-0 cross mot Burnley. Van de Beek 10,0, hattrick för holländaren. Och några assist också. Rashford med 2 mål. Greenwood spelade på topp i den här matchen. Sancho med ett mål också. Saul spelade bra. Alla spelade bra egentligen. Vi vann ju med 7-0. Burnley, som jag tror ligger sist i ligan, hade otroligt tufft. Men det var en kul match att se på. Skönt efter förlusten mot Liverpool. Och vi har tagit oss till semifinal i Carabao Cup efter en 2-0-seger mot Leicester. Även här roterade vi ganska mycket. Lindelöf Bailly, som inte har spelat så jättemycket, fick spela mittback i den här matchen. Alex Telles, Dalot, också spelare som inte regelbundet spelar. Även Hannibal Mabry fick en start. Vann med 2-0. Stabilt. Greenwood missade straff. Eller var det att han fick ett bortdömt? Jag vet inte riktigt vad det där betyder. Jag tror, ja. Hannibal blev utvisad. Alltså, Go on Hannibal. Jag bryr mig inte om du blir lite utvisad. Kanske lite hetlevrad i en stor match för den unge. Var nu kom ifrån. Men vidare till semifinal. Och det var alla matcher vi har spelat. Jag tänker bara visa lite snabbt vilka som har varit de bästa i ligan än så länge. Snittmässigt så är det Bruno Fernandes, Paul Pogba, Fred när han fått chansen har faktiskt varit bra, men han har inte spelat jättemycket. Jadon Sancho, Cavani, Donny van de Beek har faktiskt överraskat. Inte bara mig, utan många av supportrarna i klubben som tyckte att han inte platsade i Manchester United. Men 11 matcher, 3 mål, 2 assist och ett snittbetyg på 7,34 är definitivt decent. Aaron Wan-Bissaka, om vi bara går in på honom, vilken spelare han har varit. Inte så jättemycket assist eller inga mål, men ett snittbetyg på 7,34 i ligan är definitivt tillräckligt bra för mig. Mason Greenwood kan vi gå in och kolla på lite. Han har faktiskt gjort 4 mål nu på 11 matcher. Hade en liten slow start, men har börjat hitta målskytten nu, som sagt. Och han utvecklas fantastiskt. Matchen mot Arsenal på hemmaplan. Vi har ett helt ordinarie första lag på planen, vilket känns lovande. Det är De Gea, Varane, Maguire, Wan-Bissaka, Shaw, Saul, Sancho, Pogba, Bruno, Rashford och Cavani. Jag förväntar mig att vi ska vinna denna. Arsenal ligger på en fjärde plats, så att de överpresterar ju, skulle jag säga. Jag skulle säga att Arsenal har kanske ett topp 6 lag, men inte topp 4 lag. Så att de är bra form, Arsenal. Och jag tror inte att det kommer bli så enkelt. Hur ställer Arsenal upp då? Jo, de spelar Lacazette, Mata, Saka, Aubameyang, Xhaka, Thomas, Gabriel, Holding, Bellerin, Bellerin, jag antar att var Tierney. Som ni ser, de har spelat en match mindre och ligger på en fjärde plats. Så att Arsenal är i bra form, men vi är ju i bättre form. Och Juan Mata med en frispark såklart. Och Rob Holding nickar över. Men jag förväntar mig att Juan Mata minst kommer göra ett mål i matchen. Så vi måste göra 2 helt enkelt. Och nu har vi ett offensivt inkast. Saul, Wan-Bissaka ut till Jadon Sancho.
Genom Sancho utmanar, hittar Saul, Bruno. Bruno är ju så bra. Rashford, Pogba, och vilket spel. Men Paul Pogba, du måste sätta det läget. Du måste sätta det läget. Men bra spel. Bra spel. Luke Shaw nu då, Rashford ute på vänsterkanten. Shaw med boll in till Paul Pogba i stolpen. Jadon Sancho, en räddning av Leno, och det var offside på Sancho. Men Paul Pogba har varit aktiv. Ska jag mål där? Ska, det är en bra nick. Det är en bra nick, tyvärr går den i stolpen helt enkelt. Leno samlar upp det där inlägget från Rashford. Förhoppningsvis är det inte en lång boll bakom backlinjen. Wan-Bissaka, stabil jäkla nick. Sancho tillbaka till Wan-Bissaka. Bruno Fernandes med en kanonboll till Jadon Sancho. Och den här gången är det också offside på den unge engelsmannen. Jadon. Har vi pratat om offside-regeln? Att liksom, när bollen slås så ska man vara liksom på rätt sida backlinjen. Och du har varit fel nu två gånger. Du vet, du kommer ihåg från teorilektionerna. Offside. I alla fall, vi ser ju ut som det bättre laget, men än så länge står det 1-0 och, eller 0-0, och Arsenal kan göra ett mål från inget, det vet vi. Och klockan tickar upp mot 90, vi har inte skapat någonting. Arsenal har ett inkast, don't you dare säger jag. Men Greenwood samlar upp den, och nu har vi ett riktigt bra kontringsläge. Greenwood som är sån jäkla form, och Leno kan bara boxa över den. Men riktigt bra Greenwood. Vi har tagit in Martial som har dragit på sig en liten skada. Jag kan inte ta ut honom. Van de Beek har också kommit in, och Greenwood. Förhoppningsvis kan vi skapa någonting nu i slutet som ger oss alla tre poängen. Men det är Arsenal som kommer nu. Thomas till Lacazette, och det är en dunderräddning av De Gea. Och sen blockar Shaw skottet av Maitland-Niles. Men vi måste vara beredda. Mata är farlig i matchen alltså. Han är farlig i matchen. Och jag kanske ångrar lite att jag sålde honom till Arsenal. Jadon Sancho blir kapad. Det måste vara gult. Ostskivan, domaren. Ostskivan. Ja, det är tråkigt att vi inte lyckas vinna. Det blir 0-0 i mötet mot Arsenal. Inte värdelöst. Men med ett XG på 1,54 och de lägena vi hade, tycker att vi borde ha vunnit matchen. Men Arsenal hade lägen också. Jag var nöjd med en poäng i ett toppmöte ändå. Det får vi. Mata, har han varit bra i Arsenal än så länge? Han har fått dunder. 6 assist, 2 mål och ett snittbetyg på 7,36. Ja, det är farligt att sälja till konkurrenten, men jag trodde inte Arsenal var en konkurrent. Om 2 dagar möter vi Wolves, och det är match nummer 2 i det här avsnittet syns då. Och eftersom att det var så nära in på den här matchen, så måste vi rotera något ofantligt. Dijon Bernard kom in på högerbacken, då vi saknar Dalot och Aaron Wan-Bissaka. Båda är lite trötta. Alex Telles, Varane, Maguire, De Gea, Van de Beek kommer in som en defensiv spelfördelare. Hannibal, Pogba, Greenwood, Martial, Cavani. Jag tror fortfarande laget är tillräckligt bra för att få 3 poäng i matchen mot Wolves, men det kommer bli tufft. Och förhoppningsvis presterar de här spelarna som kanske inte startar varenda match. Jag tittar på dig. Vem tittar jag på? Martial, han har varit en besvikelse än så länge den här säsongen, precis som förra säsongen i verkligheten. Han har statsen att prestera, men ändå gör han inte det. Det är det som är frustrerande, tycker jag. Men det är vi som har börjat bäst. Wolves har haft ett skott i matchen än så länge. Maguire då. Dijon Bernard som troligtvis är lite nervös. Och vi rensar bara bort den. Connor Cody. De utnyttjar vår högerkant. Och Pedro Neto kommer fri, men De Gea samlar upp den. Kan vi kontra från det här läget? Bolly. Ut till Martial, och Martial som har en bra högerfot från den här ytan. Martial, Hannibal, Pogba, Cavani. Martial, den måste du sätta, och det gör han på ett äkta Martial-sätt. Fjärde målet för säsongen, och det är en spelare jag verkligen vill få igång. Alltså visst, jag har lite svårt för Martial i verkligheten, men på FM har han bra stats. Så är det bara. Det är ett fint mål, Hannibal är väldigt delaktig. Pogba, Cavani, Cody med en bra tackling. Kommer lite turligt till Martial, men vi tar det. 1-0. Och en highlight direkt efter. Och det är Fabio Silva som är fri. Men det sker ju en bra räddning. Och ja, defensivt ser vi lite questionable ut. Alex Telles med frisparken. In till ingen. Nickas bort. Men Van de Beek är där. Samlar upp den. Det gillar vi att se. Van de Beek med en ambitiös boll. Ambitiös. José Sá samlar upp den. Lång boll mot Dijon Bernard. Men bra nick. Pogba. Hannibal. Cavani. Van de Beek. Greenwood. Jag vet inte riktigt vad det här är för läge.
Jag är lite konfundersam. Den skickas lite fram och tillbaka. Nu känns det som att det är Wolf som ska skapa den, men vi får tillbaka den. Van de Beek till Cavani, ut till Martial som har varit het i matchen än så länge. Men det där var... ja, vad var det? Vad var det? Ja, han försöker i alla fall. Bless him, bless him. Och i 42 minuten så har vi en till highlight. Alex Tejes på vänsterkanten. Kan han få in ett bra inlägg? Han har ju så bra inläggsfot. Van de Beek, Hannibal, Cavani, Martial gör sitt andra mål i matchen. Och det här är precis vad jag vill se. Martial i form är farlig. Han har den där lilla bänden, den där lite Henri-bänden till botten. Han bara liksom placerar in den, och det är precis det han gör. Cavani med en bra passning, Martial placerar den i bortre, 2-0, och jag tror att vi kommer vinna den här matchen. Okej, Paul Pogba nickar bort en hörna, Greenwood kontrar, Gibbs White får tillbaka den, Maguire, Van de Beek. Och vi ser väldigt både ut defensiv. Jag gillar verkligen Varane och Maguire samarbetet som vi har going on. Hannibal, Alex Tejes, kom igen. Visa vad skåpet ska stå och gör 3-0. Jag vill gärna se ett Martial hattrick, hade varit grädden på moset. Ser man pricken på it. Och Greenwood med drömmål, 9:e målet för säsongen. Utan ansats, bara knorrar han bort den i bortre. Och ja, det är ett fint mål. Greenwood gör 3-0. Segern är säkrad. Men såklart, vi älskar ju inte att hålla nollan. Det är någonting vi inte tycker om. Och vi låter Wolves göra 3-1. Och vi har ju tappat ledningar tidigare. Så att jag är inte superbekväm med att släppa in mål i 63 minuten och highlight direkt efter. Snälla gud. Hannibal. Jag vill alltså säga Hannibal Hector av någon anledning, men det tror jag inte är ett smeknamn som Hannibal Mabry är så jätteförtjust i. Rashford som precis kommit in med en väldigt questionable inlägg som gick till Bernard. Och nu kan Wolves kontra och göra sitt andra mål i matchen på den, ute på vänsterkanten. Och Greenwood med en bra brytning. Greenwood med en lång boll bara till Wolves. Nu känns det som att det är lite som när vi mötte PSG och fick stryk med 3-0. Vi är lite slarviga med bollen. Rashford har ju kommit in. Jag tror att han är sugen på att avgöra den här matchen. Greenwood ute på högerkanten. Greenwood på högerkanten! Och han bombar in den. Vilket jäkla mål av den unge engelsmannen. Mason Greenwood har verkligen börjat explodera nu. Jag trodde att det skulle vara ett ganska mediokert skott, men han visar sin tvåfothet med högen den här gången, och José Sá har ingen chans. Fint att se. Alex Tejes med hörna nu då. Ska vi göra 5. Nickas bort, och Ruben Neves kontra. Adama Traoré kommer missa. Nej, det kommer han inte, och de gör 4-2. Klantigt av oss, klantigt. Nu känns det som att vi har ett läge. Rashford, Cavani, Van de Beek. Van de Beek med ja, José Sá vet jag inte om han är en målvakt eller om han är en clown som har kommit in på en free transfer. Bernard, men nu är det faktiskt Wolf som har läget. Fabio Silva till Adama Traoré. Åh nej, åh nej, åh nej. Alltså vi älskar att bajsa på oss. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra. Vi har varit i det här läget tidigare. Det var det som hände mot Krasna då. Jag flyttar ner allt vi har, tror jag lite här, sätter in Jesse Lingard som en defensiv ytter på understöd. Rashford får fortsätta där, fast jag kan sätta in honom som ytter tror jag nu. Jag vill inte se oss tappa den här matchen bara för att de har gått upp på en tremannaanfall med Adama Traoré. Vad är det här för jävla FIFA-taktik? Sweaty FIFA-play, men det känns som att vi håller ut. 95 minuten kom in. 4-3, det var för tight än vad det faktiskt hade behövt vara. Men det är andra matchen, och som tur vinner vi, annars hade det varit ett riktigt dåligt avsnitt. Men tabellmässigt så ligger vi 4 poäng över för Manchester City. Och den här säsongen är inte över, absolut inte. Vi har faktiskt lottats mot Juventus i Champions League, vilket ser oss möta såklart Cristiano Ronaldo. Och det vet hur det kommer gå. Hahaha. Han har gjort 7 mål på 14 matcher. Inte super bra, men ändå väldigt bra. Tack för att ni har tittat. Hoppas ni har tyckt om det. Har ni tyckt om det, så glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera om ni har gjort det. Så hörs vi nästa gång. Tja.